Nu är det galakväll. Nu ska man vara snäll. Nu ska man le mot dem man helst vill slå ihjäl. Nu samlas damerna runt fotograferna. Nu börjar kampen mot rivalerna. Här umgås duktigt folk som lyckats med något stort. Men känna kommunen som aldrig får något gjort. Här talar de som kan med de som inget kan. Och alla låtsas tycka om varandra. Står en sosse fram med de som stans med skit. Och med en moderat han tycker är en skit. Medan du och bro för mitt jag öppet ro. Men varför skriva om den trista vardagen imorgon?